Hejsan allihopa, mitt namn är Warrior. Som ni ser är det Minecraft 1.2 nu och det blev uppdaterat för typ en minut sedan. Så vi funderade på om vi skulle spela in och vi bestämde oss. Vi fick inte igång servern på DRN så vi kör en server singleplay så länge. Ta inte så lång tid nu då. Jag är så jävla taggad. Nej, vad fan, jag spawnade en djungel! Hur fan vad coolt! Oh my god! Okej, det finns nya stonebricks, nya löv, nytt wood. Åh fan, nu måste jag create en ny... Dessutom dispenser har en ny... jag kommer in i en ny... Dispenser har en ny grej. Redstone lamp finns det. Och just det bästa är ju... Bottle of enchanting, det måste vi ju såhär slänga ut på servern och grejer. Folk kommer bli galna. Och så fire enchanter eller något sånt. Man kan spåna ut små katter. Eller katter, det är panter eller vad fan, kallar det vad man vill. Den här Bottle of enchanting, den slänger ut levlar. Det är så jävla coolt. Så då, det är bara en boll som man kan... Funkar det? Ja, det funkar. Det blir typ en glowstone sak då typ. Jävlar vad feta. Alltså jag är fett. Ja men när man använder dem så typ börjar det brinna. Jag ska bränna ner hela skogen. Det brinner hela min djungel. Det fruktaste är att man kan spåna katt. Jag testade precis en ny grej. Två vargar. Massa ben tills de blir mina. Så. Så tar du såna här. Jag vet inte om man kan göra med dem. Jo, man kan göra med både rå och steak. Och så får de att sitta upp. Så kommer de para sig. Och så kommer små bebisar och så söta! Vi var söta! Oh my god! Du måste testa det, Filip. Vet du hur söta de är? Ja, jag testar. Fy fan! Ja, jag kommer tillbaka när jag hittar något mer kul. De har kärlek. Jag såg hjärtan. Aha. Båda två börjar kolla på mig. Så fort jag gick därifrån så börjar de älska igen. Och när jag går nära dem så slutar de. Jaja, kan ni ploppa ut en bebis nu eller? Cool! Fy fan vad coolt! Vad små de är! Det är bebisar överallt nu. Det ser ut som små dvärgar. Jag ska ha en sån här i mitt hus. Öj! Filip. Finns präster nu? Ja, alltså de som bor, de bor i olika hus, du vet. Och prästerna har så vita kläder. Det finns folk med, vet du, finns såna med lila kläder också. Ni får det dunderbra. Tack för att ni kollade på det här klippet. Bye.